Men hur ser du då på, på vägen framåt nu? För många i partiet har ju väldigt svårt att svälja det här med att Sverigedemokraterna ska vara ett av de partier som man kan prata, prata med. Jag menar, det, det har ju oerhört starka uttalanden från flera. Kristine Lander, andrevis ordförande, säger att det är ett ideologiskt misstag, ett strategiskt misstag, säger han. Nej, men jag förstår deras reaktion. Det här är inget lätt beslut heller för mig. Vad jag kan säga är det att det vi har använt, den metod vi har använt så här långt senaste tio åren sedan Sverigedemokraterna kom in i riksdagen, att isolera dem, det har inte fungerat. Det har vi ju facit på. Det fungerar inte och därför vädjar jag till mina partikamrater. Låt oss testa någonting annat. De vet och jag vet att göra samma sak om och om igen. Det ger inga annorlunda resultat än de resultat vi har sett idag. Låt oss testa någonting annat och det är det, det, är det förslag som nu ligger. Du vädjar, säger du? Ja, det är klart jag vädjar att samtala med mina partikamrater. Vi, vi måste testa något annat och mm. något annat är att i parlamentet bygga majoriteter där man mm. kan hitta dem, för att det är också frustration över misslyckad förmåga att lösa samhällsproblem som gör att människor väljer blir frustrerade och lägger sina röster på ytterkanter. De utgör ju idag en tredjedel av parlamentet om det skulle vara valresultat idag.